Eva Dahlberg, längdskidor, Östersunds SK. Jag föddes i Göteborg och sen flyttade vi till Jämtland. Mamma och pappa är härifrån. Det finns snö och vinter. Både mamma och pappa gillar att åka skidor. Så fick jag mina första skidor när vintern 88-89, runt 2,5 års ålder. Det bästa med längdskidor, man får vara ute i naturen. Man får träna hela kroppen. Man får styrka, balans, koordination och så får man träna upp flåset. Man blir pigg och glad och man mår bra. Och så sover man bättre på nätterna. Att vara med i en förening, det är... Man får känna gemenskap. Det är glädje. Ja, träffa andra människor. Som vill utöva samma sak. Även om man inte känner människan man möter i skidspåret så hejar man ändå.